Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Studio ÖSK. Idag sitter vi här med vår klubbchef och vd Simon Åström. Välkommen! Tackar! Hur är läget med dig? Jo, det, är, det har varit en vecka med väldigt mycket känslor eh, av olika slag såklart. Det var otroligt tungt på Tele2 Arena i söndags eh, och jag tror att även om man har varit inställd på att den här dagen ska komma. Jag menar, alla kan räkna odds och veta sannolikheter och att vi har hamnat i en situation där allt pekar på att, att den här dagen kommer när vi åker ur allsvenskan. Så blir det ändå, när det väl blir definitivt så sköljer det över en med en massa känslor. Så att det, har varit, ja, det har varit tungt och, och känslosamt såklart. Mm. Hur, hur skulle du säga att de här senaste dagarna har varit efter söndagen? Ja men dels i min roll så har det handlat mycket om att eh, ta hand om människor, eh, om att kommunicera. Det är klart att eh, i ett sånt här läge så är det väldigt många som är arga, eh, frustrerade eh, och det är känslor som man både delar och förstår fullt ut. Det är också väldigt många som hört av sig och visat liksom, kärlek och stöd och, och sympati så att det blir liksom en mix av båda de där delarna. Men det är klart att eh, om alla våra supportrar är berörda, jag är berörd, vår våra medarbetare på kontoret är berörda, spelare och ledare, så handlar det väldigt mycket om att låta de känslorna få ett utlopp men att vi, vi tar hand om varandra internt och ser till att liksom komma tillbaka upp på hästen och, och titta på hur vi jobbar framåt. Och mitt i all den här liksom bedrövelsen som är så så går det inte att gräva ner sig och vara i det känslomässiga stadet för länge utan vi behöver ju upp på hästen och börja liksom samla energi för att okej okay, nummer ett hur avslutar vi den här säsongen på ett, ett sätt där vi kan gå ut den och liksom med rak rygg och, och en tillräcklig stolthet. Även ifall jag att vissa blir provocerade av det efter en sån här säsong men det är tre matcher kvar eh, för vårt här lag och där vad vi visar där kommer ju sätta en väldigt stor bild av hur eftermälet av den här säsongen blir. Men det handlar också om för oss som jobbar på kontoret att också blicka framåt för hur vi redan nu liksom bygger upp kraften för att jobba för återtåget. Mm. Skulle du säga att det nästan kan vara en liten fördel att det blir klart lite tidigare under säsongen? Att vi nu har mer tid på oss i planeringsarbetet? Jag vet inte riktigt. Alltså man, vill ju, man lever på hoppet så länge det finns. Och så länge det hoppet kan hållas levande, jag tror att det vill man liksom man vill skjuta den tiden som, så långt framåt. Sen är det klart att om man med facit i hand hade vetat att vi ändå skulle åka ut i år så är det klart att det kan finnas vissa delar med att att det är klart nu istället för om en månad. För Jag tror att alla alla går liksom igenom någon form av bearbetningsprocess som krävs innan man kan liksom kliva upp och med full, liksom full fart jobba framåt mot mot den verklighet vi faktiskt befinner oss i i nu och det är ju att vi är en superettan-klubb. Mm. Och vi som jobbar med det här behöver ju på, liksom in i det arbetet i stort sett omgående. Så där kan det väl kanske möjligtvis då finnas en fördel i att, eh, att det är klart. Mm. Du var lite inne på det att det är många som visar stöd och sympati. Skulle du säga att det är fler som gör det än som uttrycker sin ilska? Det där är så svårt, och, svårt att bedöma eh, för jag tror att den här Frustrationen i alla fall, den, den tror jag liksom alla, alla delar. Den tror jag både de som visar stöd och kärlek och de som kanske är mer, vad ska man säga, har en lite mer vad ska man säga, direkt aggressiv framtoning, om man nu kallar det för aggressivt, men som mer ropar om att folk ska avgå till höger och vänster. Vilket också liksom är rimliga reaktioner efter sånt här läge. Jag tror att den frustrationen delar alla. Och sen är det klart att under vissa perioder så är det i sociala medier och liknande så är det ju kanske oftast de som skriker högst är de som också liksom är de som har de här största kraven på att nu behöver ske förändring och de förändringar som är lättast att se är ju att folk avgår eller att man byter personer på olika roller. Mm. Men jag tycker framförallt nu när det blev definitivt så vällde det fram från ja, men folk i supporterled och företagspartners och runt om i fotbollsfamiljen liksom en, en djup kärlek och stöd, in, liksom, in inte bara till mig såklart utan till till organisationen och klubben och jag säger att ja, men vi kämpar på för vi kommer backa upp er hela tiden. Mm. Visst nu ner i superettan och det är, det är ingen som är glad och nöjd över det men nu ska vi se till och komma tillbaka och det gör vi tillsammans. Så att det är klart att det blir, det blir reaktioner på många olika sätt mm. och man får väldigt mycket olika typer av feedback och, och så. Det, det tror jag man bara får förhålla sig till att i den här världen är det så det funkar och det är inget konstigt alls. Mm. Hur eh, hanterar du eh, kritiken då som ändå är mot eh, dig personligen och ledningen och, mm. och sådär för det arbetet ner. Ja, nej, men det är klart att det är, det är aldrig roligt när man får kritik personligen och jag tycker nästan att det är ännu värre när man får kritik som alltså när Rövskog får kritik generellt eller när kollegor får det. För jag kan bara gå tillbaka till mig och veta liksom vilket jobb som jag gör och lägger ner eh, och eh, jag känner att jag har en energi och en tro på att jag kan vara med och bidra på liksom den resa vi har tillbaka nu på, på ett mm. bra sätt. Och sen så vet jag det att ytterst är styrelsen som beslutar om, eh, om min roll om jag ska vara kvar i den eller inte eh, och att det kommer alltså alltifrån liksom avgångskrav eller kritik på att man gör ett dåligt jobb. Så vet jag att det, det vore konstigt om det inte var så när vi när vi har gjort en sån säsong som vi gör och när vi ligger på nedflyttningsplats. Och jag i min roll är den som är ytterst ansvarig för den operativa verksamheten. Det hade varit ytterst konstigt så att jag, jag vet att det förekommer och det som man kan göra är ju att eh, Ja, men fundera på att ta hjälp av andra och sånt och få feedback i ja, men vad lär jag mig efter en sån här säsong? Vilka beslut har jag varit med och fattat som, som har blivit felaktiga? Och beror det då på att ja, men vi fattade ett felaktigt beslut där och då? Och då får man lära sig av det. Beror det på att ja, men vi fattade beslut på den informationen vi hade och det liksom, där och då var det kanske rätt, men det blev inte rätt i slutändan. Allt sånt här blir saker man får ta med sig och som bygger erfarenheter och som man får lära sig av, äh, lära sig av framåt. Mm. Så jag tror att det är liksom det är aldrig roligt att få kritik, men det viktigaste är vad man gör med den och jag tror att i min roll både liksom när man har den rollen som jag har. Jag tror att jag funkar som sån som person också att man kan inte låta sig slå ner, slås ner av det och liksom att det gör att man kryper tillbaka eller blir mindre aktiv eller gömmer sig utan för mig handlar det om att stå stadigt och stabilt. Låta alla de som vill prata och kommunicera med mig eller med klubben kunna göra det. Svara på de frågor som finns på ett så öppet och transparent sätt som möjligt. Låta den kritiken komma fram och förstå, liksom förstå vad, den, vad den kommer ifrån. Och sen så lägga all kraft och energi på att men nu är vi i det läget som vi är. Hur jobbar vi för att, för att ta oss framåt? Mm. Eh, om vi då tittar på just det hur, framåt här. Mm. Hur skulle du säga att den här nedflyttningen påverkar oss eh, ekonomiskt? med lite mindre intäkter, mindre centrala medel och sånt där. Mm. Ja, men det är tre intäktslag som vi definitivt tappar på. Det ena är ju då de centrala medlen från svensk elitfotboll där huvudparten kommer från tv-rättigheter. Och där är det väl ungefär en halvering av intäkter är vår prognos när vi är superettan. Vi har legat på ungefär 22 miljoner intäkter därifrån i allsvenskan och vår prognos är att vi kommer ligga på Kanske någonstans 10-11 miljoner kronor när vi är ner i superettan. Mm. Och de andra två slag, intäktslagen är ju då sponsorintäkter som generellt är för de flesta klubbar såklart att när man ramlar ner en serie så tappar man lite grann där. Eh, det som är lite speciellt nu är att vi kommer ifrån två coronaår där vi har haft mm. ett tapp på, på eh, partnerintäkterna. Då kan man fundera på att kommer vi ha ett tapp utifrån nuvarande nivåer? Eller kan man räkna med att eftersom vi liksom har börjat ta oss ur pandemin även om den fortfarande pågår, med restriktioner och sånt är borta, att vi hade varit på väg upp till en högre nivå i ett normalläge och att det är från den nivån vi tappar? Och det är klart att det finns en osäkerhet kopplat till det. Och där benchmarkar vi med vad har hänt förut när ÖSK och åkt men vi pratar ju också med och tittar på andra klubbar som de senaste åren har blivit degraderade. Och det går ganska snabbt att få liksom ungefär ett hum om hur stor tapp man gör, eh, man gör där. Och sen det tredje slaget är ju då publikintäkter. Att det är väl rimligt att anta att man i Superettan har ett lägre publiksnitt. Och det är ju samma sak där, att då tittar vi på vad har hänt för oss innan och, och hur andra klubbar påverkats. Och vår bedömning är att på, på den totala omsättningen eh, om vi åker ner i Superettan att vi kommer kanske tappa 30-35 i omsättning ungefär. Vad är det i verksamheten du tror påverkas mest av det tappet? Ja men det innebär ju att vi behöver skära våra kostnader med 30-35 också utifrån det. Och, eh, den största kostnadsposten som vi har det är ju lönekostnader inom i den sportsliga verksamheten. Och där har vi ju inbyggda mekanismer som gör att vi kommer minska kostnaderna i Superettan för att alla spelare har i sina spelaravtal att lönen minskar ifall vi spelar i superettan istället. Så redan där finns det som en inbyggd krockkudde kan man ju säga. Eh, och sen så kommer det vara så att när vi rekryterar ledare och eh, spelare som ska fylla de tomma rollerna. Vi har ju många spelare som är under avtal och även ledare. Men på de tomma rollerna så är det klart att vi kommer rekrytera bra spelare med Superettan-mått mätt för att vi ska kunna göra en satsning tillbaka. Men lönenivån kommer ju också vara anpassad efter att vi befinner oss i Superettan. Men sen är det klart att vi är för diskussioner med våra hyresvärdar om att förhandla ner hyror som en stor kostnadspost. Eh, vi behöver titta på hur vi är så effektiva som möjligt inom alla andra delar också både när det gäller vår kontorsverksamhet och hur vi jobbar runt, runt laget och hur vi jobbar med marknadsföring och sådana bitar för att inte liksom skära ner en massa saker men kanske bli mer effektiva för att anpassa kostnadskostymen efter att vi är i superettan. Det finns ju några delar som både är lite positiva och negativa. Det är att vi kommer utifrån en coronapandemi, så där har vi redan gjort anpassningar. Vi har till exempel minskat vår organisation lite grann under den perioden. Vi har gått igenom liksom alla avtal som klubben har och sparat kostnader för att kunna anpassa oss efter Corona, Coronas effekter och det är bra för att då står vi kanske bättre rustade inför nästa år. Men det gör också att det finns inte lika många så här småposter att spara på, för det arbetet är mer eller mindre redan redan gjort. Mm. Den sportsliga satsningen då? Det, den påverkas eh, hur då egentligen? Kommer vi fortfarande kunna satsa? Ja, men det är ju ett uttalat mål från styrelsen att vi ska, vi ska jobba för att direkt gå tillbaka till, till allsvenskan. Det finns liksom inga tveksamheter om det mm. och kollar man nästa år. Jag kan ju bara svara för ÖSKs ekonomi, men om inte vi är den klubb i superettan som kommer ha de starkaste ekonomiska musklerna så kommer vi åtminstone vara topp två, topp tre. Och det beror väl lite grann på nu liksom om Helsingborg är en klubb som är kanske ungefär av vår storlek när man tittar på de parametrarna. Går de upp i allsvenskan eller blir de kvar mm. och så vidare. Men vi kommer ligga i toppskiktet och vi kommer också ha en budget för vårt herrlag när man tittar på lönekostnader som kommer vara i absolut topp i i och vi kommer ha ett eget kapital när vi går ur det här året på 6-7 miljoner kronor, vilket också är väldigt starkt med superettan mot mätt, vilket innebär att man också kommer vara beredd att ta en viss ekonomisk risk. Så att om man bara kollar från de ekonomiska perspektiven så är vi definitivt rustade för att kunna göra en, en snabb resa tillbaka. Med det sagt, med en stor ödmjukhet för att superettan är en väldigt tuff serie. Mm. Det är ju tre matcher kvar av säsongen, men det är klart att vi åker ur. Kommer vi redan nu börja meddela några spelare med utgående avtal om deras möjlighet till förlängning eller så där? Ja, men det förs redan diskussioner och snack med med vissa av spelarna. Det finns ju som sagt några som vi sannolikt inte kommer vilja förlänga med. Det finns några som vi vill förlänga med och där är det ju då frågan om vi lyckas lösa det eller inte. Och, eh, några av de samtalen initierade och några har vi aktivt valt att avvakta lite grann med. Eh, både för att kanske ja, men, tajma det bättre utifrån ett nuläge och eh, lite grann också utifrån vad vi vill ha för svar på vissa andra liksom pusselbitar kanske innan, vi, innan vi kan lämna de beskeden. Så det är klart att det arbetet, planeringsarbetet pågår och har ju pågått länge och diskussionerna pågår i vissa fall. Och tränarfrågan då? Är det också någonting som man vill få klart så snabbt som möjligt för att hinna bygga laget redan nu? Eller kommer vi avvakta säsongen ut? Nej, men det är också en fråga som det jobbas högintensivt på naturligtvis. Att vi, vi vill ju ja, men egentligen så snabbt som möjligt ha klart vem som är vår huvudtränare under nästa år av naturliga skäl. Serien pågår ju en bit in i december och sen kommer det vara lite ledighet och semester där, men den tiden kommer vi behöva användas åt planeringsarbete utifrån den analys som görs av verksamheten och sen så drar ju träningen igång i januari och då är det klart att det är viktigt att vi har vår nya tränare på plats. Mm. Eh, vad kommer det innebära för organisationen då att spela i Superettan? Eh, då tänker jag väl kanske främst här uppe på kontoret. Eh, vad kommer hända där? Ja men det är också att vi behöver eh, anpassa oss efter, eh, efter det nuläge som vi befinner oss i. Och eh, vad det exakt det innebär är inte heller 100 klart för det är många pusselbitar som ska ihop, eh, ihop i det där. Men det är klart att även där behöver vi hålla nere kostnadskostymen så mycket som det går och jobba på ett så effektivt sätt som möjligt. Som jag var inne på har vi redan dragit ner kostnadsmassan där under coronapandemin. Där vi har haft vissa personer som har slutat som vi inte har ersättningsrekryterat. Eh, vi har någon medarbetare som kommer sluta eh, nu i vinter som har sagt upp sig. Och det är mycket möjligt att det blir så att hade vi varit i Allsvenskan hade man kanske ersättningsrekryterat de här som har sagt upp sig själva. Men nu kanske man får hitta andra sätt att lösa det med liksom en, en något mindre organisation, att vi inte ersättningsrekryterar alla. Så att det är klart att det kommer, det kommer påverka även kontorsverksamheten. Mm. Hur kommer det här påverka andra delar av vår verksamhet? Jag tänker då akademin eller damlaget. I den budget som vi har lagt så kan vi som sagt göra en satsning på, på vårt herrlag, men det kommer inte komma på bekostnad av att vi ska dra ner liksom, akademiverksamheten från nuvarande nivå eller dra ner satsningen på damlaget utan tvärtom. Där, där kommer vi fortfarande fortsätta de satsningen enligt den plan som vi hade haft oavsett om vi hade varit i allsvenskan eller inte. Och i det stora hela så är kostnaderna på de delarna så pass relativt små att det inte är liksom värt att börja bromsa där, för de pengar du bara där i för, är så pass små i förhållande till hur mycket du tappar i liksom den, den satsningen som man vill göra. Utifrån att omlaget just nu spelar i division 1 så går det att göra en bra satsning, vilket vi också kommer vilja göra för att omlaget ska ta sig upp i elitettan eh, utan att det behöver påverka möjligheterna till att kunna satsa på att laget tar sig tillbaka. Det är ju såklart en besvikelse att vi inte lyckades säkra det allsvenska kontraktet, eh, men om man, det är kanske lite tidigt, men om du ändå ska försöka hitta någonting positivt med att spela Superettan 2022, vad, vad är det då? Ja, det är också en sån där, det känns ju förmätet att sitta och mm. prata om att ja, men det, går, det är roligt att vi är där eller liksom hitta något som bygger det. För det är klart att det, det är bara en stor besvikelse och allt. Men sen, sen tror jag ju att när, när den här värsta liksom besvikelsefasen har lagt sig så tror jag att det kan komma bra saker ur det här. Och det är ju det som måste vara det absoluta målet att man om ett år från nu, två år, för nu kan titta tillbaka och säga att ja, men det var kanske inte bara av att vi åkte ur, utan att det kom bra saker ur också. Och jag tror ju någonstans så är det klart att eh, styrelsen gör ju varje år en analys av verksamheten och en utvärdering och liksom alla delar och alla ansvariga i organisationen utvärderar ju löpande sig själva för att utvecklas. Men när det blir ett år som det blir nu så blir det ju än mer tydligt att man behöver liksom rannsaka varje del i detalj. Och det tror jag kommer vara viktigt för klubben och att man lär sig mycket av det för att eh, bli ännu starkare framåt. Jag tror jag hoppas ju också att man nu efter vi har kommit ur en pandemi och jag tror ju någonstans att det kan finnas en energi. För supportrar, partners, folk runt klubben att liksom kraftsamla och känna att ja, men nu, nu går vi in i superettan, men ett, ett extremt tydligt mål att vi ska vara ett topplag. Vi ska komma ett eller två så alltså att vi direkt tar oss upp i, i allsvenskan igen. Och den energin som kan finnas att jobba mot det och om vi klarar av att bli ett topplag. Det är klart att det, det kan finnas positiva saker i det också. Men det, är, som sagt, det känns för mätet att sitta och prata för mycket om att ja, men det här kommer bli bra. Det, här är, det är bra att vi åker ur. För det är klart mm. att det inte är så. Vi hade, vi hade ju naturligtvis eh, för allt i världen velat behålla vår allsvenska existens. Mm. Ja, bra Simon. Jag har inte eh, några fler frågor till dig. Har du något sista du skulle vilja lyfta till supportrarna? Nej, men det är ju bara att eh, bekräfta att man förstår alla de känslor som finns just nu och liksom. Det går inte ens att beskriva vilken stor tacksamhet man vill visa för allt stöd som har varit, liksom för alla som har följt oss, varit på matcher, stöttat oss ekonomiskt. Eh, fortsatt support även när det går tufft. Det är liksom det är, det. är ovärderligt och det är det som den här som vår sportklubb handlar om. Det är alla människor som finns i och runt omkring den och nu har det varit ett liksom ett riktigt skitår ur en massa perspektiv. Och nu kommer det handla om att vi ska klara av att kraftsamla för att komma tillbaka. Och Jag tror grunderna för det är bra med tanke på liksom all den energi som finns runt klubben trots det här, det här tuffa läget. Så det är väl det ena, att, eh, att bara liksom bekräfta det. Och det andra är ju att jag vet att det finns otroligt mycket frustration där ute. och det finns många frågor och sånt. Och Det är som alltid, att vi, vi är tillgängliga. Vi vet att det är mycket kritik och sånt men då tror jag att det är viktigare än någonsin att man inte bara liksom gömmer sig och gör sig otillgänglig utan man är alltid välkommen att höra av sig via skicka ett mejl eller slå en telefonsignal ifall man har frågor och så ska vi försöka svara på dem så gott det bara går utifrån vad vi kan svara på i nuläget. Mm. Bra! Eh, tack för att du ställde upp! Eh, och tack för att ni har tittat! Vi ses en annan dag igen!